38 plus ekohunerna, sorry, o. First, vi börjar med den. X är därmed x min. Är därmed x minus 2 är lika med 2. Vi förenklar den. X är därmed x därmed 2. Det är plus före, så den påverkar inte den som är inuti parentesen. Så har vi 2x minus 2 är lika med 2. Om vi adderar båda led med 2. Så att den här blir 0. Då har vi bara 2x kvar är lika med 4. För att det fria x så dividerar vi båda led med 2. Inte med 4 som jag försöker. Eller jag började då. Är lika med 2. Ni kan sätta in dem. Så har vi 2. Är därmed 2 minus 2. Är lika med 2. Den här är 0. Så har vi bara 2 är lika med 2. Titta på C. Add B är det. Varför är det C? Det finns inget C. Så har vi I. Subtraherar med 4. Multiplicerar med 3 minus 4i. I parentes är lika med negativ 3,5. Oj. Okej, det är negativ före, så vi multiplicerar in. Vi börjar med i där och sen negativ 12. Och sen negativ och negativ blir det positiv 16i. Är lika med negativ 3,5. Så har vi 17i. Om vi adderar båda led med 12. Det är 12. Blir 17i plus 12, den här blir 0. Är lika med, vad blir det? 17i minus 3,5. Vad blir det? 12 minus 3,5. Det är 0 där, så har vi 5, det är 11, 8, 8,5. Positivt, dividera med 17 där, dividera med 17. I är lika med 8,5 gånger 2, 8,5 gånger 2, så får vi 17. Och det här, 17, så om vi dividerar båda led med båda täljaren och nämnaren med 8,5. Så får vi en halv helt enkelt. Eller 0,5. Vi kan prova. Så har vi 0,5 minus 4 multiplicerar med 3. Så tar vi 4 multiplicerar med 0,5. I parentes är det lika med negativ 3,5 då. Så har vi 0,5. Multiplicerar med 4. Den här. Bara den här. Blir negativ 2. Jag ska inte använda den pennan. Vad hade jag orange? Så har jag 3 minus 2 betyder det. Är det lika med negativ 3,5 då? Jag tror ni ser det redan att det är det. 0,5 minus 4 multiplicerar med 1. Det ger oss också negativ 3,5. Är lika med 3,5, alltså negativ. Så det är lika. Då fick vi rätt svar då.